ju större vi blir, desto mer måste man ju också acceptera att ja, vi har en budget att förhålla oss till, vi har förväntningar på oss. Men jag är också livrädd för att vi ska trycka ut så här mycket produkter varje år och så här många lanseringar och liksom ska vi hålla på så här fler år. Alltså alla, ingen mår bra på Kaja att vi jobbar så hårt och våra kunder kommer liksom inte klara av att vi bara trycker ut så här mycket. Ja, men jag är ju livrädd för att det bara ska bli en av alla företag som gör det för pengar. Alltså grejen är att just nu i Kaja så känns det som att vi har aldrig kört så här hårt. Alltså vi har precis kommit ifrån massa så här strategimöten. Allting håller liksom på att bli större och större och större och vi måste anställa 20 pers till på content. Vi har liksom anställt massa människor som har liksom chefsroller. Jag har ju full förståelse för att så här, du är anställd som chef, du ska ta beslut. Men glöm inte bort att jag är ägare och att det här är mitt ansikte utåt. Jag vill absolut inte bli ett så här corporate-bolag. Och sen vill jag att folk som köper våra produkter vet att de liksom köper någonting som jag är delaktig i 360. Jag vill att de ska känna att, liksom, att jag inte bara kommer in och säger ja och nej saker och sen går därifrån. Alltså jag älskar era talang. Det är världens finaste människor som är med i den här produktionen. Men det kommer alltid så jäkla olägligt i mitt liv. Och sen så är det så mycket av mig som krävs liksom rent personlighetsmässigt här. Alltså så här liksom le och ge uttryck nonstop. Och långa, långa, långa dagar samtidigt som alltså telefonen kanske plingar i ett och hålla igång i det. Många som bara, men gud om du inte mår bra och det ska du inte göra det och... Liksom, lägg ner allt annat, fokusera på Kaja, men jag har ju 100% alltså förstått att allting går ju ihop och gör att det ena lyfter det andra. Det är ju bra för Kaja att jag till exempel gör det här programmet. Allting går ju hela tiden så här. Vi ska trycka ut så här mycket produkter varje år och så här många lanseringar. Alltså det är också väldigt många olika samarbeten utanför Kaja. Och att parera mellan dem liksom varje dag är inte så lätt. Tack så mycket. Vanessa kommer inte eller? Okej, okej, okej. Ja, men jag är redo. Ja, då kör jag. Är du redo? Jag är redo. Ja, men då kör vi igång. Härligt. Ni sålde ju halva Kaja till Verdin. Och enligt din årsredovisning så fick du runt 70 miljoner för den försäljningen. Vad gör du med alla pengar? Min vision och tanke har ju alltid varit sedan start att jag liksom jobbar för min framtida familj. Och för att mina barn ska ha ett tryggt liv och att vi kan leva bra. Så att jag gör inte så mycket privat med mina pengar just nu mer än att jag liksom... investerar och försöker göra rätt. Men du, i och med Kaja så har ju du också tagit in i styrelserummen. Vem är du i det rummet? Alltså jag är ju en delägare i bolaget och min vision om vart vi tar oss framåt är ju viktig. Sen när vi pratar liksom ekonomi och siffror, där är ju inte jag liksom den vassaste. Men det ska jag heller inte vara. Men jag tillför mig det jag... Det jag ska tillföra. Och så sitter jag där. Jaha, det där var jag ju... Åh, oh, gud, alltså jag tycker ju sånt där är så jobbigt. Det enda folk är intresserade av är de här pengarna som jag tycker är ointressant. Ja, det enda jag hade åsikter om, det var i styrelserummet. Ja. Folk vill ändå veta, i och med att det är så jävla viktigt för dem att säga att du inte gör någonting, en del. Då är det ganska viktigt för dig att i de här forumen berätta vad fan du gör. Ja. Och inte säga att du ler i styrelserummet. Ja. När du pratar om så här, din viktiga roll, då ska du ta upp till exempel den här sommarkampanjen. Idén och framtagandet, du ligger bakom den.
Tjena. Tjena. Vi ska längst in. Pausa en sekund. Okej. Nytt och fräscht här nu. Ja, hoppas att ni känner igen nu. Ja. Är det här? Ännu längre in. Wow. Vi är extremt imponerade och nöjda. Och det har hänt enormt mycket. Enormt mycket. Mm-hmm. Och jag tror att ni själva måste liksom klappa er på axeln och säga att ni har liksom åstadkommit mycket mer än vad ni sa att ni skulle göra. Ja, det är spännande när man tittar tillbaka på planen ändå. Som ni köpt in på så ligger vi ju, jag förstår, nästan 2 år före. Yes. Eller stämmer inte det? Jo. 2 år före. Ja, men det är skönt att höra att ni är nöjda. För det blir ju någon typ av så här stolthetssak att man lyckas göra det. Att det gått så fort. Det här var det som vi pratade om förra sommaren. Det vi pratade om då var att hitta ett sätt att växa. Och så satte vi då målet som 500 miljoner som vi eventuellt, förhoppningsvis, kanske når redan nästa år. När jag räknar på det så känner jag mig ändå rätt trygg med det där. Ja. Men vi tycker att man ska sätta ett mycket mer ambitiöst mål. Att vi ska bli ett miljardbolag. Så att egentligen så är det liksom 1 miljard på samma tidsplan som vi hade då förra året. Jag är ju bara livrädd att vi ska liksom tappa hela kärnan för att alla på kontoret fokuserar sig för mycket på liksom pengarna. Om ni fattar vad jag menar. Behålla själen och fortsätta bygga på den. Ja, för att så fort Kaja, alltså hjärtat försvinner, då tror jag att det kommer märkas ganska snabbt. Nej, men det är min... alltså jag vill ju knappt ta barn längre för jag har Kaja. Det är bra, det gillar vi att höra. Jag tycker inte vi får ut någonting av våra styrelsemöten. Och jag har alltid sagt att när det är tråkigt, då har vi gjort fel. Vi skulle aldrig ha sålt Kaja om du frågade mig. Och jag ville ju inte det. Det här största misstaget jag gjort i mitt liv.